Vi är ju under en tillväxtfas där vi har en det vi kallar för fred förmågehöjning. Så det kommer bli fler soldater och mer verksamhet på Gotland. För vi behöver bygga en större och bättre militär kapacitet på Gotland med anledning av omvärldsläget. Ja, folk är lite oroliga. Men ja, vi försöker bara hålla alla lugna och ja, att man pratar om det som händer, men att man ändå talar om för varandra att det kommer gå bra. Man behöver inte vara orolig, utan man ska vara observant och man ska göra förberedelser. Man kanske kan tanka upp lite vatten, se till att bilen är fullt tankad och såna här grejer.